Johnny Depp följer Johnny Depp pratar ut om anklagelserna känner en konspiration emot sig. Det som smärtar mig är att framställas som något som man verkligen är så långt ifrån som det någonsin går. Han anklagades för att ha misshandlat sin exfru Amber Heard. Nu ger Johnny Depp sin bild, och antyder en konspiration emot sig. Man inser direkt att vad som håller på att hända är inledningen till vad de hoppas är ens begravning, säger han i tidningen GQ. Efter bara 15 månaders äktenskap ansökte Amber Heard 32 om skilsmässa från Johnny Depp 55 i maj 2016. Samtidigt anklagade hon honom för att ha misshandlat henne, bland annat genom att ha kastat en mobiltelefon i hennes ansikte. Nu ger Johnny Depp sin bild av anklagelserna i en lång intervju med det brittiska magasinet GQ. De senaste 3 eller 4 åren har känts som en pervers situation som jag utsatts för. Det gör ont, säger han i intervjun. Det som smärtar mig är att framställas som något som man verkligen är så långt ifrån som det någonsin går. Film spreds på nätisen har hela tiden nekat till misshandelsanklagelserna. Det videoklipp som läcktes från Amber Heard läger till Hollywood-sajten spridits på nätet där Depp ser kasta ett vinglas i väggen medan han filmas av Hearst, säger han, helt har tagits ur sitt sammanhang. Hon ville att det skulle framstå som det var nyligen. Det var en äldre video och hade att göra med att jag fått veta att jag hade förlorat hundratals miljoner dollar, säger Johnny Depp till GQ. Skilsmässan slutade i en uppgörelse där Johnny Depp fick betala 7 miljoner dollar, motsvarande drygt 60 miljoner kronor. Jag vet sanningen och om jag skulle bli tvungen att lämna allt idag, jobbet, karriären, allt att säga, adjös, så får det vara så, säger han i tidningen GQ. När anklagelserna kom försökte han först ignorera dem och låta sina advokater hantera det. Att skada någon man älskar, som någon slags mobbare, nej, det var inte och kunde inte ens låta som någon som jag. Så inledningsvis höll jag bara tyst, inte lätt för min 14-åriga son i skolan, men samtidigt oroade han sig för sina barn. En oro som har hållit i sig, jag är övertygad om att det inte var lätt för min 14-åriga son att gå till skolan. Med folk som kunde säga, kolla vad som står i tidningen, slår din farsa tjejer, eller, varför skulle han tvingas gå igenom det, varför måste min dotter gå igenom något sånt? Tidigare i somras berättade Johnny Depp i Rolling Stone Magazine om hur anklagelserna lett till att han tog till alkoholen samtidigt som han började skriva på sina memoarer. Jag hällde i mig en vodka varje morgon och började skriva tills tårarna fyllde mina ögon och jag inte kunde se sidorna längre. Jag försökte förstå vad jag har gjort för att förtjäna det här. Jag har försökt vara snäll mot alla, hjälpa alla, vara sann mot alla. Sanningen är det viktigaste för mig. Och ändå hände allt det här, sa han dock. Konspiration och är han upprörd över hur han framställdes i Rolling Stone-intervjun, och säger också att han känner det som att han målas upp som ett monster. Jag vet att jag aldrig skulle kunna vara någon Askungen. Jag vet det och accepterar det. Men det kändes som att jag på väldigt, väldigt kort tid gick från den här, i brist på bättre ord, Askungen till ett monster. Han är Quasimodo. Parallellt med misshandelsanklagelserna har Johnny Depp också drivit ett antal rättsprocesser mot sina tidigare ekonomiska rådgivare och advokater, som han hävdar har lurat honom på pengar. Rättsprocesser där han åtminstone delvis fått rätt. Under delar av intervjun med GQ beskriver han det som att det känns som en konspiration emot honom. Självklart bryr jag mig om vad min familj och mina barn tänker. Jag menar, man inser direkt att vad som håller på att hända är inledningen till vad de hoppas är ens begravning, säger han. De manliga skådisarna drar in mest pengar. 1-0 Torbjörn EKARTKELN handlar om Johnny Depp följ Amber Heard följ Rolling Stone FÖLJLS också 17. Augusti Ny anklagas ha lämnat avföring i sängen 27 september NÖJEPLUS mörkret bakom Sons of Anarchy 17 september NÖJEPLUS så gick det sen efter True Crime-succéerna 27 september Ny här återförenas Peter Jihde och Tilde Dom Paula Eby 26 september NÖJEPLUS kvinnorna som anklagar Bill Cosby.